Camargue, som är en av de äldsta raserna i världen, kommer från Rhône-deltat som ligger vid Medelhavskusten i södra Frankrike. Denna region erbjuder särskilt svåra levnadsförhållanden och har därför påverkat många generationer, vilket gör denna häst starkare och mer motståndskraftig än många andra raser. Troligen härstammar från Tarpan, den kan ha influerats av berber, orientaliska, mongoliska och keltiska hästar. Månaden, som är en besättning som har fötts upp på traditionellt sätt sedan urminnes tider, har gjort honom till en exceptionell häst med morfologiska egenskaper som stämmer överens med hans livsstil i semifrihet. Han har förmågan att beta under vattnet genom att dra vattenväxter, han har en ofelbar instinkt och bildar ibland symbiotiska relationer med fåglar, som hägrar eller häger. Pälsen är alltid grå, förutom föl som föds bej eller roan, som sedan ljusnar med åldern. Den har en storlek i allmänhet mellan 1,35 m och 1,50 m för en medelvikt på 400 kg. Den når sin mognad runt 5 eller 7 år, men har en exceptionell livslängd som kan överstiga 45 år, rekordet i Frankrike. Camargue-hästen är särskilt tålig, kan fortplanta sig genom att effektivt kämpa mot dåligt väder, anmärkningsvärt uthållig till ansträngning och nöjer sig med lite mat. Lugn och trogen är han livlig och modig inför fara. Han är en komplett häst som presterar bra på många områden. Först och främst arbetet med boskapen tack vare en medfödd fallenhet, men också sporten, lättselen och ridturismen, som räddade den i en tid då dess utrotning verkade oundviklig. Den finns utomlands, men endast hästar födda i Rhône-deltat accepteras i stamboken.